Jag har suttit en stor del av den här dagen och läst om Finlands historia. Och jag har kommit nu till den här punkten när Finland blev ryskt. Men jag är helt fascinerad över vad liksom lilla Finland har fått vara med om. Och det är så mycket som jag tycker jag aldrig har hört. Eller som kanske man nog har tagit upp det i skolundervisning och genom åren. Men det är så mycket man inte vet. Och så mycket som har hänt, som Finland har gjort. Vilken del i världshistorien som de har haft. Jättefascinerande, jättekul. Jag blev helt superinspirerad. Oj. Ju mer jag lär mig om Finland, desto mer börjar jag tycka om Finland. Det är ett fint land vi lever i. Och det finns nog en... Trots att det kanske är en ganska så här rå historia, så finns det ändå mycket, mycket fint som har hänt och som... det är intressant att få läsa och lära sig och se varifrån man har härstammat och se vart man har kommit. Jag vet inte, det här är nog inte ett korrekt citat, men jag vet att Topelius någon gång nämnde att ifall man inte kan sin historia, så kan man inte heller tycka om sitt land, någonting i det stilen. Det där kanske blev ett helt nytt citat, jag vet inte. Men i alla fall liksom att historien är viktig för att man ska kunna älska någonting. Så det tycker jag var. Jag kan hålla med att man börjar nog tycka mer om sitt land när man får lära sig historien om det. Ett tips.